Ja. Hej. Gitarrlektion 8 ska väl det här bli då. Och i förra lektionen så körde vi C-dur-skala. Vi ska fortsätta med C-dur-skalan, men vi måste stämma, vi måste kolla. E-mollackord. Låter det? Någorlunda lika. Är det någon sträng som låter konstigt så får du försöka att fixa till det. Eller gå tillbaks och ta den här sträng för sträng stämningen. Okej, ser du skalan? C, D, E, F, G, A, B, C. C, B, A, G, F, E, D, C. Och den har du ritat. Att backa tillbaks till en tidigare lektion, det är oftast nödvändigt. Jag såg här nu innan jag startade kameran ett övningsprogram som jag för fiol, jag spelar ju fiol också. Och det stod ett årtal, det stod 1993, hade jag skrivit det där övningsprogrammet åt mig själv. Och jag använder det fortfarande. Så att gå tillbaks och repetera, alltså att göra om samma sak igen, måste man hålla på med hela tiden när man lär sig att spela. Backa tillbaks och gör det där lätta, men gör det bättre. Och så gå framåt och så backa tillbaks och gör det där lätta, men gör det bättre. Hela tiden. Okej. Idag ska vi jobba med Idas sommarvisa i C-dur-skala. Och då kan du egentligen alla toner som behövs. De toner som ingår, det är en ton som vi kanske inte har. Det är tonen G. Lös G-sträng. Och det är första tonen i den här melodin. Sen är det de tonerna som du redan kan. Så jag spelar den en gång nu. Och säger vad tonerna heter. Och sen backar du tillbaks och skriver upp det. Kanske på ditt gamla papper om du har plats. Eller på ett nytt. G, C, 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 D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C, G. G-sträng. C, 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 D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C, E, G, E, E, G, E, E, F, G, hela melodin. Och då kan du backa tillbaks och så ta det här och så trycka paus och trycka paus och trycka paus tills du har fått
hela raden med toner. Och så kan du öva på det. Och komma tillbaks. Okej. Nu är du tillbaks. Då ska vi titta på vilka ackord det blir i den här låten. Och det är två ackord som du redan kan. Det är C och G. C och G. Och tekniken här, högerhanden, de tre spelfingrarna på de tre nedersta strängarna. Tummen. Eller med plektrum, en sån här trekantig plastbit, nu har jag ingen sån. Eller med fuskplektrum, utsidan av pekfingernageln. Då får du lite skarpare ljud. Utsidan av pekfingernageln. Fuskplektrum. Okej. Vi behöver ett nytt ackord också. Vi behöver C, vi behöver G. Och så behöver vi ett D-moll. Andra fingret. G-strängens andra band. Tonen A. Tredje fingret på B-strängens tredje band. Tonen D. Första fingret på E-strängens första band, tonen F. Och då får vi ett ackord som heter D-moll. Och då har vi tre ackord. Vi har C, vi har D-moll och vi har G. Och tillbaks till C. C, D, moll, G, C. Och C och G har du uppskrivet sen förut. Du behöver, om det finns plats på ditt gamla papper, så rita en bild. Och så ritar du andra fingret på andra bandet på G-strängen. Tredje fingret på tredje bandet på B-strängen. Och första fingret på första bandet på E-strängen. Då har du ett D-moll-ackord. Okej. Du får ju pausa och stänga av och sätta på hur många gånger som helst. Och backa och flytta fram och tillbaks. Ackordsföljden, alltså vilken ordning ackorden ska komma i den här låten, är C, D-moll, G och C. Och så börjar det om. C, D-moll, G och C. Och så håller det på hela låten igen. Den här melodin har också då en liten finess som vi inte har haft förut. Upptakt. Och det betyder helt enkelt. Den går i fyrtakt. Och melodin börjar på en, två, tre, fyra. Alltså, en, två, tre. Du ska. Melodin har alltså en ton innan första ackordet kommer. En, två, tre. Du ska inte tro det blir
orden till hjälp. Du ska. Sommar i fallhetens fart. Och så om man inte vill ha orden till hjälp, texten, då kan man räkna 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och så börjar om, så kommer C igen. Och D-moll. 2, 3, 4. Och G. 2, 3, 4. Och C. Alltså C. Och så D-moll och G och tillbaks till C och börja om med C och D-moll och G och C. Så där. Då tror jag att du har allt du behöver. Kan du stänga av mig, öva och så kommer du tillbaks och så gör vi slutet på den här lektionen. Alltså att vi spelar tillsammans. Och då väljer du om du vill spela melodi. Nej, vi måste ta melodin en gång. Jag tror att jag glömde lite grann där. Jag hade lite för bråttom. Vi tar melodin en gång till. Och så tar jag det sakta och talar om vad jag gör. G, C, D, E, F, E, D, C, B, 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 C, D, C. Och så kommer samma sak en gång till. G, C, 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 C. Thank you.
tycker jag vi har jobbat jättebra en lektion till. Och kom ihåg det här med repetition. Det är det man lär sig av. Gå tillbaks till första lektionen och kör alla lektioner en gång till. Och en gång till, och en gång till. Det är det man lär sig av, att repetera. Göra samma sak flera, flera gånger. Det är så jag har lärt mig att spela. Det här är ingenting som jag bara kan automatiskt om någon konstig anledning. Utan jag har gjort det många, många och många och många, många, många gånger. Usch, ja. Man blir aldrig färdig, men det blir roligare och roligare ju mer man kan. Okej, okay. Och jag pratar. Stäng av mig.